Jag heter Thomas Davidsson och jobbar idag som operativ chef på Driftcenter i Hallsberg. Ja, det är en fantastisk resa. Jag har ju trivs varje dag på jobbet. På Driftcenter jobbar vi med olika utmaningar och det gäller ju att finna lösningar för att alla kunder ska få sitt gods i tid, oavsett om det är vinter eller sommar. Tack vare alla roller som jag har haft så har man ju fått en ganska bra kunskap om järnvägen och produktionslösningar. Jag tycker om att jobba tillsammans i grupp och liksom hitta utmaningar, hitta lösningar på problem. Det finns ju ingenting som heter att det inte går, det finns bara olika sätt brukar man ju säga ibland. Det har varit växlare, radioloksoperatör, ställverksvakt, rangeroperatör heter det väl idag också, rangerledare och skiftesledare. Sen på, när vi började med den centrala transportlinjen, nu hade vi hand om i början till och med konduktörer, i och med att det var både SJ och SJ Gods. Det var ju samma företag, vi körde både godstrafik och persontrafik på den tiden. Så till viss del hade vi hand om konduktörerna, vi hade hand om förare. Så det har varit bemanningsfrågor, operativ bemanning, det har varit anordningar av extra tåg och anpassningar av tågplan. Och nu då är det då det operativa chefstyret och som operativ chef då styr vi över det som händer och sker innevarande dygn kan vi säga. Det måste ju vara bolagiseringen av SJ när det blev Green Cargo och när vi slog ihop kundservice med den centrala transportledningen. Och man byggde det här huset här i Hallsberg som nu är Driftcenter. Vi var ju bara mellan 8-10 stycken på dåvarande centrala transportledningen som idag när vi är upp mot cirka 200 huset när alla är här. Så det är ju en enorm skillnad. Ja, det finns ju så otroligt många. Det har hänt mycket på över 30 år, men det som ligger närmaste tiden är ju när pandemin slog till och vi skulle börja jobba på ett helt annat sätt. Och då måste man ju faktiskt lyfta fram när vi börjar jobba med Teams. Som har varit ett otroligt verktyg när vi sitter utspridda både hemma och borta. Och var vi än är så är vi nåbara och vi kan jobba i det systemet med olika lösningar. Det har ju underlättat betydligt. Fantastiskt bra verktyg måste jag säga. Från den gången jag såg annonsen i tidningen i början på 1987 och jag sökte och fick tjänsten så har ju varje dag varit en spännande resa. Jag trivs i princip varenda dag. Och ta sig an det här jobbet som blir så stimulerande när man inte vet vad som händer. Varje dag när man går på ett nytt pass så är det ju en utmaning. Man vet inte vilka problem man står inför. Så det är otroligt spännande. Ingen dag är en andra lik.